Hej och välkomna till den här delen i kursen. Vi kommer idag att prata om ramverk. Och Ramverk i HTML 5 är det som står på tapeten idag så en en lämplig fråga kanske att ställa sig redan nu är vad är då ett ramverk i HTML5? Faktum är att svaret på den frågan är ganska bred. Det finns olika ramverk för HTML5 och det finns stora ramverk som vi kan använda till i princip allting. Ramverk som innehåller alla komponenter som vi kan tänkas behöva på en webbsida eller i en mobil eller var vi nu vill ha den webbsida någonstans. Sen finns det mellanstora ramverk som har stöd för flertalet av grejer som vi vill använda och sen så finns det små ramverk som kanske bara innehåller grundkomponenterna som vi vill använda oss av på en sida. Och vad är det då för någonting som vi vill använda av i ett ramverk? Jo, ett ramverk i HTML5 innehåller saker som vi antagligen behöver på en sida. Det kan exempelvis vara att ramverket innehåller stöd för att göra sidorna responsiva. De kan innehålla ett gridsystem så att vi kan placera saker och ting på olika platser på skärmen. De kan innehålla knappar och typsnitt och mycket, mycket annat. Tanken är att ett ramverk ska vara en grund att stå på istället för att skapa en webbsida med ett tomt blad så att säga istället för att vi börjar med en tom editor att skapa våran hemsida så, så hämtar vi in ett ramverk och sätter igång och gör sidan med hjälp av ramverket istället. Vi kanske säger att vi vill ha en knapp på ett ställe och bara genom att säga ordet Button. för att skapa en knapp så har ramverket då redan stilat upp hur den här knappen ska se ut med hover-effekter och skuggningar och mycket, mycket annat. Vilket ramverk man väljer kommer det helt enkelt att ge dig olika utseenden på saker och ting. Ett ramverk är åt ml 5 kort och gott använder vi därför att de flesta sakerna som vi gör på en webbsida vill vi antagligen, ja det är ganska standardsaker som vi vill använda oss av på en webbsida så för att slippa göra helt enkelt de här sakerna själva så använder vi ett ramverk som helt enkelt hjälper till med det där. Så, vad ska vi då hitta på idag? Jo, eh, faktum är att eh, jag har gjort en layout jag har gjort en färdig layout och vi kommer att använda en drös olika ramverk för att realisera den här layouten. Olika ramverk använder olika ord för att göra ungefär samma saker. Så det är det vi ska kika på idag. Så vi har en layout och vi ska använda fem, sex olika ramverk för att realisera den här layouten. Nu är det som så att eh, jag kommer att koda det här. Eh, men det är ju ni som ska kunna det. Så jag rekommenderar definitivt att ni också samtidigt som jag gör det laddar hem de respektive olika ramverken. Det är nedladdningar som rör sig om maximalt någon megabyte så det är inga stora grejer. Så, så jag rekommenderar att ni tar och kodar det som jag kodar helt enkelt för att ni ska bli ja, mer bekanta med det helt enkelt. Det är så man helt enkelt lär sig. Jag gör och ni gör samma sak, så lär ni er lite av det där. Ni kommer att märka i den här genomgången att jag använder flera olika ramverk för att göra samma sak. Men det är ju inte så ni kommer att göra i verkligheten sen. I verkligheten så kommer ni att bestämma er för det här ramverket tycker jag passar bra för den här situationen. Och så kommer ni att köra på det ramverket så ni kommer inte att använda flera olika ramverk helt enkelt. Olika ramverk är bra på olika saker. Det kommer ni nog att märka er, tror jag faktiskt, när ni sätter igång. Nu är det som så, jag har jag sagt det tidigare, att i de flesta ramverken så kan man göra ungefär samma saker. Det som oftast skiljer ramverken åt är vilka ord som används för att göra samma sak. Om vi till exempel vill ha ett grid rutnät helt enkelt, så använder olika ramverk olika ord för det här. Så därför är det bra att bli mer bekant skulle jag säga med något av ramverkena. För har man lärt sig något av ramverkena på ett bra sätt så, så kan man då använda det här. Då. Det tar ju naturligtvis längre tid att göra sitt första projekt med ett nytt ramverk. Men det ni kommer att märka är att när ni gör projekt nummer två, och nummer tre, och nummer fyra och nummer tolv så kommer ni märka att det går väldigt mycket fortare att göra saker och ting med ett ramverk som man är bekant med. Så koda mycket själva och känn på de här olika ramverkena som jag har så, så kommer ni att hitta en som, som ni tycker funkar fint helt enkelt. Efter den här modulen är färdig så kommer ni ha fått en intro till flera stycken olika ramverk. Ni kommer antagligen att ha sett någon som ni tycker är bättre än någon annan av olika anledningar. Ni kommer att veta lite grann vad de här ramverken kan hjälpa till med och förhoppningsvis kommer ni även att ha hittat en favorit. Jag har valt ut en del ramverk och det har gjort att jag har tittat på vilka är de absolut vanligast förekommande ramverken. Det finns tusentals, alltså jag skojar inte. Det finns mängder i ramverk så det jag har gjort är att jag har valt ut några som jag tycker är vanligt förekommande. Högst ovetenskapligt men jag har helt enkelt tittat på statistiken för hur användningen av de olika ramverken är och det är de som jag går igenom. Men nu tycker jag att vi tar och fortsätter oss att lära oss lite mer om vad ramverk i HTML5 är för något. Tack för mig!